Men hur som helst, på den här gården så lärde du känna Cornelis första gången. Men sen så blev ni lite polare under åren framöver. För det var mycket liksom visaftnar och så där ni bägge stod på programmet. Och sen tog ner gitarr och har du hört fortsatt? Den där låten Kalla mig Hans, sa Hans Majestät? Ja. Kalla mig Hans, sa Hans Majestät. På danshaket Alexandra glider jag runt med små luftiga fjät, precis så som alla andra. Han påstod där någonstans i ingressen att det var jag som hade sagt det där. Kungen var inte kung då, han var kronprins. Just det. Och jag spelade på Norrlands nation i Uppsala. Och så brukade alltid vara efterfest med brudar och brevin. Och det hände syster jag stod igång. Så säger klubbmästaren där: du, Cornelis är på, kan inte du ringa att han kommer hit på efterfesten? Han var i stan? Ja, han på Stockholms nation. Okay. Och jag spelar på Norrland. Så jag slår numret och så slog de numret och jag fick tag på Cornelis här. Så att föreslog att han skulle komma hit till Norrland. Nej, för fan, men kom hit istället. Det här är jätteball. Du anar inte, sa han så här. Kom hit för fan, sa han. Och jag gick till Stockholms nation. Och så stod det fåniga studenter med armbindlar, några jävla vakter. Jag skulle inte släppa in mig, men jag gick bara in. Och jag ska ta på min polare, jag stämde träffen i Cornelis. Ja. Och hittade inte Cornelis någonstans, så gick jag bort till en bartender. Ja, han sitter i en trappa ner, men där kommer du inte in, sa han. Ja, var det någon slags chambre separé då? Han ja, så gick jag ner för den jävla trappan. Och där stod åter två studenter. Och jag skulle inte komma in. Ja, men är Cornelis där inne? Ja, säger hon. Ja, men kan du då gå in och fråga honom om jag får komma in? Och så gjorde väl den ena och så fick jag komma in. Och då satt kronprinsen i soffa. Och sen kille till och så var det några småbrudar, sötnosar de hade med sig. Och så en adjutant och skit. Och så säger Cornelis till mig: dra en låt för kronprinsen, var han så här. Visst, lånade jag hans gitarr och så körde jag Stig Dagermans Republikanerna. Vad hördes på torget för skrin? Det är bara republikanen som hörrar för monarkin. Just det, han skrev den här på poet Erlander och hade talat så varmt om den gamle kungen när han dog. Ja, som intog en samlande nationell ställning och det här. Just det. Ja, 1950 då, det är Gustav V stöd som detta skrevs vid. Och då i alla fall så... Ja, sen säger Cornelis då, det var Cornelis som sa detta. Jaha, hur ska man, vad ska man kalla dig då? Då var det adjutanterna som säger: Hans Majestät, Hans, heter du Hans? Och höll på att syka dem lite och sådär. Att de droppade av då i bakvägen ut och försvann så småningom. Och sen fick jag ju hjälpa, han var lite packad upp och ner. Sen så hjälpte jag honom en andra föreställningen han skulle göra. Alltså han hade en föreställning kvar? Ja. Ja, okej. Okay. Men adjutanterna, men även Chabo, försvann. Droppade av. Men sen går han och skriver en låt att det här skulle ha hänt på Alexandra. Kalla mig Hans och Hans Majestät. Ja, och på att det var jag som hade kallat, att det var jag som hade sagt den där repliken. Jag vet inte hur han fick till. Nej, han kanske inte mindes så exakt. Nej. Det var någonting med Bengt och kungen. Ja. Det var väl så han kom ihåg det. Ja, men ni umgicks till och från tills han ryckte sig ifrån oss i förtid. Ja, jag satte faktiskt hans sista turné. Jag hade fått för mig att jag körde det ett tag, lite artistförmedling. Skaffa jobb åt mina kollegor. Och där hade jag 10 artister och 10 krogar. Man skulle åka en turné och då fick de dela resersättningen och det var ekonomiskt. Artisterna fick ju fler jobb. Jag fick en hel turné, så jag hade... Man åkte till Stockholm, Örebro, Göteborg, Helsingborg. Och Halmstad kanske på vägen? Halmstad, ja. Mm. Halmstad var det. Och sedan Kristianstad. Och sedan så skulle de upp till Västervik. Och sedan så var det så jävla dumt. Så efter Västervik så var det Ljusdal. Jaha. Och sen Uppsala. Flustret i Uppsala. Och tillbaks till Stockholm. Det blev en liten omväg om Hälsingland. Ja, där, ja. Och då åkte Cornelis, han var ju sista då som avslutade den där svängen. Och då ringde Silas till mig. Cornelis är jävligt sjuk, hörru, du kan han inte slippa i Ljusdal, sa jag. Ja, men för fan, sa jag.
Alltså han kör ju rätt så tidigt i Västervik. Och sen om han sätter sig i bilen så åker halvvägs. Så han ju hela nästa dag och tar sig upp till Ljusdal. Kan ta det lugnt. Ja, vi får göra det då, säger Silas här. Och så sista jobbet gjorde han i Uppsala. På restaurang Flustret. Och då var jag där. Och såg hans sista föreställning. Det visste jag ju inte då. Men i alla fall pröjsa ut hans gage. Du glömmer inte repliken och tälla. Det var inte bara på skämt utan så här. Ja, det trodde man ju aldrig att du skulle bli en sån där kapitalistjävel sedan då. När jag betalade ut hans gage. Mm-hmm. Ja, i alla fall. Och sedan så, efter det, så åker han och hans två gitarrister då till en bensinstation i Uppsala. Och tankar och sen åker de till Stockholm. Men sen så ringer polisen till Silas mitt i natten. Och säger att Cornelius har hittat Cornelius plånbok här på en bensinstation. Jaha, men vad bra, säger Silas. Då får vi, då. Ja, men det var saker där som vi inte tyckte var så bra. Jaha, vad var det då? Då hade han amfetamin i plånboken och massor med amfetamin. Berätt. Han fick gå över till det när han inte kunde supa längre. Ja, visst. För du vet att, det sa ju läkaren också att Det stör inte de organen som han är sjuk i. Så kan han hålla sig borta från alkoholen med hjälp av det, så till och med det bättre, tyckte han då. Men alltså, då säger Silas, berättar Silas för snuten att Cornelius läge och allt. Ja, men gör så här då att du kommer upp i natt nu på en gång och hämtar plånbok, för annars måste jag ta den ner till stationen och då är jag tvungen att göra anmälan. Så han lämnade den på marken så Silas kunde åka upp mitt i natten och hämta plånboken. Sen gick det 63 dagar. Så ringer Silas till mig och berättar att Cornelius var död. Jag visste inte ens att han var inlagd. Och han var då jävligt bitter den så här ligger. Förut när jag var frisk hade jag mycket polare. Nu när jag ligger här och dör så finns inte en polare, tyckte han. Men det var ingen, jag hade ingen aning om att han låg där. Nej, men det är dessutom inte riktigt sant, för jag vet att både Gitt Magnusson och Silas var uppe där. Ja, och här jag till café. Mm, precis. Fick jag det då? Jag hade ingen aning om den då. Ja, sen försvann han och sen blev han större än någonsin. Ja, verkligen. Det är en av ödets många ironier. Men Cornelis har ju en status som poet på ett sätt idag som han inte hade, tror jag, under sin levnad. Nej. Idag så ser man. Men sen är det där att du vet, de blir alltid kända för fel saker. Ja, han led av Höna Magda. Ja, han led och läste Liten Bros och Brevet från kolonin och, ja, du vet. Mm. Det är mest lättfärdiga så här. Ja, samtidigt de flesta får inte ens en hit. Nej. Det är också lite otacksamt ibland, kan jag tycka. Ja. Att jag förstår ju, Cornelis skrev ju betydligt tyngre saker än Brev från kolonin. Absolut. Som han svängde ihop enligt sig själv på en halvtimme i källaren på socialhögskolan. Men det var någonting som folk älskade. Han hade skrivit någonting som många människor ville höra. Så att, Mozart skrev in i Kleinen artmusik. Ja. Voltaire skrev Candide. Alltså det är alltid det mest lättfärdiga som blir mest känt och spritt. Ja, vilken är din mest kända? Ja, det är väl Vals om sommaren, tror jag. Nu är den förbannade sommaren här, en obeskrivlig plåga. Ja, just det. Och Hembrännarvisan. Ja. Det är väl de två kanske. Och Vals om sommaren tror jag att den tror jag fortfarande spelas en del. Den är ju. Ja, jag har hört ryktas det. På västkusten någonstans var det några skolor. När de har skolavslutning och sjunger de först Lilla Ida sommarvisa. Den blomstrar till och kommer. Sen springer de ut på skolgården, alla ungarna. Nu är den förbannade sommaren. Ja, roligt. Det är ett tecken på att vissa lärare har humor. Ja. Mm.